Alltså Ryssland, med Ryssland vet vi, de är beredda att sätta in militär, men Biden har redan sagt att han är inte beredd att sätta amerikanska kängor på marken. Det borde leda EU till att tillsammans med USA väldigt tydligt markera vilka slags motåtgärder man ska vidta, hur högt priset kommer bli och att det kommer bli mycket högt. Att vara otydlig mot Putin, det tror jag är ett mycket stort misstag i det här läget. Sen mer långsiktigt, istället för att försöka duplicera militära strukturer, så borde EU fokusera på exempelvis energisäkerheten. Gudrun Persson på Totalförsvarets forskningsinstitut, hon var inne på att Putin ser energikrisen och migrantkrisen som två tydliga svagheter i EU. Och det har han ju rätt. Den har jag. Så vi borde adressera energisäkerheten, pressa Tyskland till att ta ansvar för sin energiförsörjning utan att göra sig helt beroende av rysk gas. För om vi ska formulera en europeisk säkerhetsutrikespolitik i framtiden med ett Ryssland som vars elförsörjning bygger på Putins välvilja, då sitter vi väldigt illa till.